Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag öppnar vi Cult Beautys adventskalender. Det här är en av allas favoritkalendrar varje år. Den här sålde slut på jättekort tid, eller hemsidan liksom laggade hela dagen och allting. Jag lyckades få tag i den här efter en rekommendation av en av er att nu finns den live. Och jag lyckades få tag i den innan den gick live och mailen gick ut till allihopa. Så jag är jättetacksam. Det här är alltså Cult Beautys adventskalender, den är superfin. Jag vill be er att snälla prenumerera om ni inte redan gör det. Jag har öppnat 45 kalendrar på min YouTube-kanal i år hittills. Det kommer många fler, så sitt ner och håll i hatten. För det kommer bli en rolig period framöver. Om ni handlar några kalendrar, jag har ingen reklamlänk till den här för den är också slutsåld, men jag har ingen till Cult Beauty. Om ni handlar någon annan kalender, använd jättegärna mina reklamlänkar. Och alla reklamlänkar finns här under i beskrivningen om det är så att ni vill handla någonting. Men nu tycker jag att vi hoppar in i den här videon och testar vad så, eller ser vad som är i Cult Beautys adventskalender 2020. I lucka nummer 1 så är det någonting tungt i glas. Och i det, oh, so fancy. Det här är deras Super Seed Facial Oil ifrån Votary. Och det här är alltså en facial oil i full size i classy ass flaska. Den är gjord i England, det vet jag om det här märket överlag. För den heter Votary London tror jag, själva märket. Superpopulärt, jag har aldrig testat någonting från märket. Så den som vinner kommer få chansen att berätta det för mig. Men jätteroligt! Full size i första, jag förväntar mig ganska mycket full size i den här. Men då, förlåt, de har också ganska mycket dyra märken. Så att allt kommer inte vara det, men jag förväntar mig ändå ganska mycket när det är en så extremt dyr kalender. Lucka nummer 2. Oh! Ifrån Living Proof så har vi fått Triple Detox Shampoo. Och, nu ska vi se här. Det luktar ingenting för den är plomberad så jag kan inte säga så mycket. Living Proof är ett väldigt, väldigt fint märke. Jag hoppas att det kommer ett balsam någonstans i den här också. Så man kan testa dem ordentligt. Men det här är alltså detox shampoo och Living Proof är ett av mina favoritmärken. Så jätteroligt. I lucka nummer 3. Oh, we got Hourglass. Ifrån Hourglass så har vi deras Ambient Lighting Blush. Ifrån Hourglass. Oh, den här har jag redan. Jag har faktiskt fått den här i en annan adventskalender i år. Det här är Luminous Flush. Jättefint litet rouge. Fantastiskt fint. Jag sparade den ifrån den kalendern. Vet inte om ni har sett den än. Spelar ingen roll. Vi pratar om det här i sammanfattningen. Jättekul. De här storlekarna på Hourglass-produkterna är perfekta. Det är inte en full size, men alltså de här är bakade och räcker hur länge som helst. Jag har massor av Hourglass-produkter. Det är ett av mina absoluta favoritmärken. Och de räcker för alltid alltså. Så himla roligt. Älskar Hourglass hörni. Wow. Så jävla lyxigt. Lucka nummer 4 är här. Åh, Oscar! Ifrån, åh, vi har fått en full size ifrån Oscar. Vet inte om man säger så. Men Oscar London i alla fall är deras liquid mask, deras lactic acid micro peel. Nu undrar jag, om inte jag har den här. Nej, jag tror att det här är en av deras nyaste produkter. Och jag tror att jag har fått den i PR, jag tror att den ligger i min hudvårdslåda. Men jag har inte hunnit testa eller se hur det ser ut. Jo, men jag har den här. Det här är liquid mask då, lactic acid. Och anledningen till att jag fick just den här är för att när jag beskrev min hud är att min hud älskar lactic acid. Det är en av mina absoluta favorit exfolierande syror. Den har också niacinamid och provitamin B5. Och i alla fall lactic acid är fantastiskt för det. Jag ska definitivt titta sen om det är den här jag har. Det kan ha varit något annat. Jag bara för mig att jag såg att Oscar låg i den. Och det ligger liksom som i en stor back med grejer som jag inte har hunnit tyvärr titta på någonting nu när vi har öppnat så extremt mycket adventskalendrar. Men så himla roligt. Det är ett jättepopulärt märke. Det har precis nyligen kommit in på Skin City tror jag. Eller de har i alla fall haft lite event. Nu vet jag att några av mina kreatörkompisar eller influencerkompisar har varit på event för. Så jätteroligt. Än så länge. Så bra. Lucka nummer 5. Oh, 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 oh. Den här, oj, en full size ifrån Verso. Och det här är Versos eye cream i full size. Och oh my god, jag har använt den här flera gånger, aldrig i full size. Absolut super rolig liten grej att få. Och den här är alltså nourishing formula for skin around the eyes. Det står till och med på svenska
på den. Jag tänkte att de kanske inte hade mer svenska eftersom det är en brittisk kalender. Men det är alltså närande formula för huden runt ögonen. Åh, gud, den här personen kommer bli så bortskämd. Den här kalendern är ju givetvis slutsåld om inte jag sa det tydligt nog. Den här har jag i full size. Och om ni har sett mig och pratat om den här på min Instagram bland annat, så vet ni hur mycket jag älskar det här. Det här är Herbivores, deras Prism 12% AHA och 3% BHA Glow Serum. Det här är inte en full size men en väldigt stor storlek. Det här är 10 ml kanske. Det står faktiskt inte hur många milliliter det är i. Jo, 10 ml. Och full size är 30, men alltså den här Herbivore är ett jättedyrt märke. Jag brukar köpa mina Herbivore produkter på Look Fantastic. Men jag har nog beställt någon gång från Cult Beauty också kanske, Herbivore, men jag älskar de här. De är så bra, de har fantastiskt fina formular och jättefina förpackningar och allting. Så jätteroligt verkligen. Wow. Lucka nummer 7. I lucka nummer 7 så har vi Vitamin B5 Body Moisturizer från Malin plus Guetz. Guetz, aldrig hört talat om. Aldrig, ingen aning. Plomberad men doftar lite genom ändå. Lite blommigt liksom, eller lite örtigt. Spännande, jag har ingenting att säga för jag har aldrig hört talas om märket innan. Någon gång skulle det hamna, eller skulle det hända också. Men det är 30 ml i alla fall. Älskar såna här som man bara luckar som man drar ut. Sleep Series, det här är alltså en sleep-produkt. Ni vet om ni har sett mig öppna många kalendrar vid det här laget att jag är inte jättebig fan av sleep-produkter, men jag vill ändå dofta. Det här är en typisk, alltså det står så här: Settle to sleep with ease. Gently warm in your palms. Cup your hands and cover your nose. Breathe deeply. Anoint the inside of your wrist. Then roll the oil across your chest. Breathing releases the tension. Och den doftar lite så här, ja men det är ett blommigt lavendel, lugnande, choppala choppala. Det är inte någonting för mig. Jag ligger snarare och stör mig på dofterna än någonting annat. Så det är inte direkt någonting för mig, men jättekul säkerligen. Känner inte heller igen märket, ska jag vara ärlig och säga. Lucka nummer 19. Vi har fått ett 10 ml night serum ifrån Dr. Barbara Sturm. Det här är ju kändisarnas absoluta favorit. Vi har fått lite Dr. Barbara Sturm i lite andra kalendrar. Men inte nattserumet tror jag. Lite osäker. 10 ml i alla fall. Det är inte dumt. De här är pissdyra, tusentals kronor styck typ. Nej, men jag vet inte exakt vad de här serumen kostar, men de är fruktansvärt dyra. Och ja, jävla vad nice. Det står så här: Dr. Sturm's Night Serum supports the skin's natural nightly processes. Så fancy. Hoppas att du blir smooth. Lucka nummer 10. I lucka nummer 10 så har vi en dusch ifrån Molton Brown. Och det har vi också sett lite i år. Oj. Ja, det här är Rhubarb och Rosen. Den här har jag sedan tidigare. Jag har flera stycken sådana här faktiskt. Brukar komma ganska mycket i Look Fantastic boxar. Fick en sån här kalender tror jag, men förra året fick vi typ 10 stycken duschar ifrån Molton Brown. I år har vi bara fått några stycken hittills. Men det är ju långt kvar på den här kalenderåret än. Men jättekul, den här luktar jättegott. Det är verkligen rabarber och ros. Lite blommig men mest fresh. I like it, I think you will too. Lucka nummer 11. Där har vi ett, oj, från Alice of Skin. Som är, eller Alice of Skin. Som är ett jättedyrt märke också. Så har vi fått ett vitamin C, 20% vitamin C Bright och Firm Serum. Step 3 alltså. Och det här är säkerligen kanske ännu dyrare än Barbara Sturm alltså. Jag fick en mask ifrån Alice of Skin i december förra året. För att betygsätta då inför DC Beauty Awards, och den jäveln tror jag kostar 1900 spänn för en mask, och vitamin C serumet är säkerligen ändå dyrare. Tur att jag skrev bort den, för att vitamin C är ingenting som min hud tycker om så mycket. Lucka nummer 12. Vi har fått en firming oil tror jag. Jag trodde det var en parfym först. Då tänkte jag att det var vågat. Men vi har fått ifrån, det här är också ett märke som inte jag känner igen. Oh, det är som en liten sleeve. Det är också ett märke som jag inte känner igen då. Det är Oleo Para O Corpo Kaya Jungle Firming Oil. Åh, jävlar.
Fantastisk doft verkligen. Shine in nature. Älskar oljor, skulle säkerligen ha älskat den. Lucka nummer 13. Åh, det är something big. Ifrån Allergenist, jag vet inte om man säger så, Allergenist, så har vi fått deras prebiotic balancing mask alive. Så det här är en mask med prebiotika och algaronic acid, och den ser svin nice ut, kolla. Oh, wow, 50 ml full size glasflaska, då vet man att det är fint som snus, hörni. Det här är alltså en transformative mask som balanserar huden, detoxifier och lämnar huden radiant och even in clarity. Oh, so exciting. Kom igen. 13, 14. Oh, lite lyx. Drunk Elephant har vi fått. Det här är deras Virgin Marula. Jag tror att han säger Marusha. Inte L, jag tror att L är ett J. Marusha Luxury Facial Oil. Och Drunk Elephant är ju liksom företaget som har myntat hela natural beauty grejen och är extremt populärt. Fina förpackningar. Jättekul. Älskar ansiktsoljor. Så himla roligt. Så mycket roliga märken alltså. Lucka nummer 15. Nej. Hörrni, det här är Augustinus Bader The Rich Cream. La Crème Hydrant Rich. Det här är alltså en 15 ml dagkräm som är Lux AF. Shit, vad fin. Gud, vad härligt. Jag har hört talas om märket, jag har sett märket, men jag har inte testat någonting från märket. Och Augustinus Bader är, tror jag är en... jag undrar om det inte är ett franskt märke. Så då uttalar man det säkert inte så. Men jag kan inte så mycket mer än att det är The Rich Cream. So exciting. Lucka nummer 16. Nej. Nej. I lucka nummer 16 så har vi Glow Recipe och deras Banana Soufflé Moisture Cream. Jag måste lukta om den luktar banan. Det gör den! Alltså jag har velat testa de här så himla länge. Det här är alltså Glow Recipes... det måste vara en av deras bästsäljare. Jag tycker att jag ser den här överallt. Det här är 25 ml så den här kommer ju räcka skit länge. Det är en halvstorlek. Fantastiskt. Så himla rolig. Åh, var det 16 eller? Då är det 17 nu då. Oho! Ifrån 111 skin, alltså 111 skin, så är det Rose Gold Radiance Booster. Och det här är alltså en booster till, alltså tänk ett, ja men någonting som du har innan serum för att boosta allting som du lägger. Det är en Illuminator of Rose, är den, syns den tror du? Oh, nej men, kolla. Jag vet inte om ni ser, men den har glitter i sig, eller alltså skimmer i sig. Snacka om booster, då kanske det är mer som en, jag måste kolla. This booster is formulated with rose, with rosa and pure gold to enhance natural radiance of skin for a coveted dry, dewy menar jag, lit from within complexion. Okay, we gonna need to try that. Och det här märket är också bushy. I love it, var det 17? Jag tror det. 18 är lång. Oh, det är flera saker. Oj! Det är tre saker i den här. I lucka nummer 18 så är det, vi börjar väl från början. Så är det Lip Injection ifrån Too Faced. Som är då en, det är Lip Injection Extreme till och med, som är en läppplumper. Och sedan är det It Cosmetics Superhero Volumizing Mascara. Jag har inte testat den, hört jättebra. Och sist men absolut inte minst så är det Ombre Black Star ifrån By Terry. Och det här är deras Color Fix Cream Eyeshadow. Gud vilken lyxig lucka. Allting är samma. Måste kika på innehållet. Oh. Bronze Moon. Oj vilken fin färg. Oj. Oh. Hur ska man kunna skilja sig från några av de här sakerna?
lucka nummer 19. I'm so excited now! I lucka nummer 19 så har vi fått Natasha Denona Bloom Highlighting Blush. Och den här ser så jävla fin ut, oh, jävla fin. Kolla förpackningen. Oj, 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 oj. Oj, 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 nej, min är sönder lite grann. Oj, vad fin. Shit, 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 shit. Alltså, shit. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag älskar Natasha Denona, jag älskar lyxen. Jag älskar, alltså, jag har en här framför mig som jag har pratat om i några dagar på min Instagram story som jag är besatt av, och det är Natasha Denonas, en av deras senaste paletter, bronspaletten. Den är så jävla fin. Jag har den inte på ögonen idag, men jag har haft den så många dagar i rad. Alltså gud vad roligt, älskar det. Åh, var det 19 eller? Jag tror det. 20. I luckan, oh, oh, oh. Ifrån märket Dr. Dennis Gross så har vi fått deras Stress Rescue Super Serum i 15 ml. Den här är galen. Det här är också ett sånt här superlux hudvårdsmärke. Och det är deras super serum. Alltså. Okej. I lucka nummer 21 så är det Susan Kaufman, deras pillow spray calming. Det är också en sån här, du vet, sovgrej. Mm. Oh, det är också det här, du vet, lavendel och starka örter och sånt. Inte min grej, men allt kan inte vara perfekt. Allt kan inte vara min grej liksom. Lucka nummer 22. Oj, vi har fått en retinololja i full size ifrån Jordan Samuel Skin. Så här är alltså, apply 3 to 5 drops as your final step in your routine. Add a few more drops. Aha, okej, okay. Eller använd den ihop då med en dagkräm liksom. Älskar retinololjor, jag använder just nu en ifrån Tash Sisterhood som är ett svenskt märke som är absolut ljuvlig. Så den här kanske jag ska spara och använda efter den då. Ljuvlig. Vänta förresten, vad var jag på? Jag var bara på 21. Eller var det där 22? Då var jag inte på fel då. För i nästa, i 23 så är det Natasha, nej, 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 nej. Det är Charlotte Tilbury. Och det är deras Kissing Fallen from the Lipstick Tree. Och jag tror att det här är Pillow Talk. Och jag vill ha Pillow Talk så länge, det är en full size. Oh my god, det är en full size, kolla. Kolla på den här lyxen. Jag har beställt Charlotte Tilburys adventskalender, men den har inte kommit än, kolla bara. Nej. Nej, nej, nej. Fy fan vad lyxig. Fy fan vad vacker. Åh, oh, luktar vanilj. Okej, okay, jag är besatt. Jag är så exalterad. Jag ser så mycket fram emot att testa mer Charlotte Tilbury alltså. Ja, oh, det är 23 verkligen. Åh, oh, det är 25 luckor. Ser jag nu. Det är vi ju givetvis i Storbritannien. Vad är 24 då? Det är 24. I lucka nummer 24 så är det ett ljus ifrån Joe Loves. Oh, det här är Fig Trees, den luktar inte så gott. Alltså jag förstår att det här är en grej för folk som gillar det, men den var inte min grej. Fint sött ljus. Jag är avtrubbad nu efter Charlotte Tilbury läppstiftet. Allt suger efter det. Nej men gud. Kolla sista lådan. Jag vet inte. Nej. They have done it again. Vi har fått en Huda Beauty full size palett. Den här har jag, tror jag. Det här är Huda Beautys Topaz Obsessions då. Och jag har ganska många av de här. Jag tycker väldigt bra om dem. Inte den neoniga, jo den här har jag. Men wow. Men hela den här sista lådan är ju som en godisaffär. Så himla roligt i alla fall med Huda Beauty paletten. Det tror jag är någonting som jättemånga människor tycker jättebra om att de skulle få. Jag har redan fått den röda, den här, i en annan kalender. Jag behöver inte säga någonting om vilken av alla de 45 jag har öppnat hittills, så har vi fått en annan. Jättebra variant att ha i en kalender. Sedan är det också en Milk Makeup, deras lip och cheek Dusty Rose. Alltså stick liksom. De här är ju också jättepopulära. Jag älskar såna här typer av storlekar, för jag har ju så mycket smink. Jag går inte igenom saker liksom, hur mycket jag än försöker. Så jättekul. Sedan är det från Patchology, så har vi fått Supplement Strips, energi strips. Oh, det är stora saker här i. Sedan är det också en Larry King Hair Care. Jag vet inte vad man ska göra.
Det är en supercharged satin finishing cream som funkar med alla hårtyper. Den hjälper till att stärka lockar eller hålla locket platt. Se till att få bort flyaway hairs, alltså såna här små som jag har överallt. Och allting, everyday hair hero. Definitivt ska googla lite mer vad det är för någonting. Jag har en full size ifrån Summer Fridays, deras overnight exfoliating mask. Och jag har testat några av de här. Jag fick en exfoliering förra året, den har jag använt jättemycket. Alltså inte en mask då, utan en exfoliering liksom. Och jävla så taggad. Jag fick en full size i den. Och det är mer. Och sist men absolut inte minst i den här. Oj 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 oj. Så alldeles exalterad. Sista här i så är det från en av mina absoluta favoriter. Jag har den här. Det här är Nude Sticks Bell Lip Crayon. Eller Cheek Crayon. Det är en multifunktionell crayon. Och den är sick alltså. Galet fin. Alltså galet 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 fin. Så ja, så himla roligt. Så himla roligt. Alltså vilken jävla kalender hörni. Jag kan knappt tro det. Vilken bra kalender. Jag är jätteledsen för alla som inte har fått tag i den. Var snabbare nästa år. Inte för att ni kanske, jag menar att det är så. Jag menar bara det att den här är en sån här kalender som man måste vara snabb på varje år för att det ska funka. Någonstans i bild får ni en sammanfattning nu där ni får se allting som är i den här kalendern. Men jag är tjock. Det här måste vara den bästa kalendern i år. Dock får man inte glömma bort att jag tror att jag betalade ungefär 2 500 för den här. Så det är absolut en dyr kalender, så man får ju ta det med en nypa salt liksom. Men absolut fantastiskt, jag är jätteglad att jag köpte den här och öppnade den här. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att se den här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!